Ja, vi ska nu stycka en halv gris. Men först tänkte jag berätta lite grann om stämplarna som finns på grisen. Först här så har vi en svart stämpel och den talar om från vilken gård eller vilken bonde som har levererat den här grisen. Sen har vi en oval stämpel och den stämpeln talar om för oss vilket slakteri som har slaktat grisen. Och sen har vi en röd stämpel med siffror och den talar om att just den här grisen, det är ett ID-nummer som sen kopplas till organen på samma gris så att man kan spåra den här tillbaka om det skulle vara något fel. Till sist så har vi en stämpel som säger vilken köttprocent grisen har och i det här fallet så är det köttprocent 61. Okej, nu kör vi! Innan vi delar upp grisen i tre delar ska vi skära bort fläskfilén. Vi börjar med att lossa filén med ett rakt snitt från bäckenbenet ut mot fransyskan. Det är viktigt att gå tillräckligt högt upp så man får med hela filén. Vi följer med kniven längs ryggkotpelaren. Fortsätter sedan med att lossa längs korsbenet och ryggkotorna. Vi skär sedan ner mot hinnan mellan fransyska och filé. Vi följer med kniven ovanpå benen och frilägger på så sätt filén. Vi ska nu dela upp grisen i tre delar. Vi startar med att såga i andra leden och skär sedan bort den rakskurna skinkan. Vi delar fram och mellandel genom att såga över femte revbenet. Det är viktigt att parterna blir raka och parallella. Det finns två olika typer av framlägg med ben, rak och vinkellägg. Vid styckning av rak sågas läggen av direkt efter armbågen. Nu ska vi stycka fram en vinkellägg. Vi går in bakom armbågen och skär sedan längs med benet mot ledkulan. Vi bör lämna lite kött för att dölja benet. Vi fortsätter med att runda ledkulan och skär sedan rakt ut. För att putsa läggen skär vi bort halsbiten och tar med cirka en tredjedel av köttet ovanpå läggen. Halsbiten putsas fri från kött som sedan putsas fritt från blodet och körtlar. Läggen kan säljas hel eller delad. Urbening av läggen startar med att vi lossar köttet kring benen. Det är sedan enklast att plocka bort ett ben i taget från läggköttet. Läggköttet används oftast till charkråvara med eller utan svål. Vid försågning för karré är det viktigt att vara noggrann med höjden på revbenen. Om vi ska stycka karré med ben försågar vi vid första leden för att kunna skära bort atlaskotan. Utskärning av karré startar med ett snitt rakt ner mot bogladshinnan.
Vi följer sedan hinnan och rullar ut karén. Atlaskotan skärs bort. Slutligen putsas karén fri från blodigt, körtlar och tjockt fett. Karén kan säljas hel i bit eller i skivor. För att få bort bogbladet läggs ett snitt med kniven in till bogbladsbenet. Vi följer sedan hinnan mot fettet och rullar ut bogbladet. Bogbladet putsas och jämnas till. Den hela bogbladsteken kan användas till grytor, stekas hel eller skivas till bogbladskotletter. Urbening av bogbladet i industriell styckning görs i anslutning till grovstyckningen. Förfaringssättet är detsamma, om än lite enklare då bogbladet sitter fast. Vi lossar benhinnan på sidan som suttit mot picknickbogen. Fortsätter på motsatta sidan av benet med att snitta på kanten mot benet och drar sedan loss köttet i hinnan. Vi vänder på bogbladet och lossar hinnan längst upp för att sedan dra bort bogbladsköttet. Vi putsar bort benhinnor och fett. Bogbladsköttet kan användas till färs och grytbitar eller charkuteriråvara. Följ med kniven under första rebenet och skär med ett rakt snitt bort bröstbenet. För att lossa rebenet går vi in framifrån och halverar muskeln mellan picknickbog och reben. Följer sedan picknickbogens hinna och skär bort rebenspjället, som sedan putsas fritt från fett och blodigt. Rebenet ska jämnas till. Vi skär ut picknickbogen i hinnan. Putsar det sedan fritt från fett, blodigt och lösa köttbitar.
Köttet som sitter kvar på fett med svål ska putsas bort. Nu ska jag såga av kotletten från sidan och det är viktigt att titta på så man får med hela kotlettmuskeln här nere vid skinkan. Och sen är det lika viktigt att titta här uppe vid själva karé- och kotlettsidan så att man får bra höjd på benen så man verkligen får kotlettmuskeln och inte sidan med. Vi börjar med att markera kotlettraden. Sågar sedan av revbenen. Lossar kotlettmuskeln genom att växelvis skära med kniven och dra i hinnan. Försök att få kotlettraden så jämnt späckad som möjligt. Skär slutligen loss kotletten från späckplattan. Skär bort späckplattan från sidan och putsa den fri från kött. Späckplattans fett är något fetare och hårdare än övrigt fett på grisen och används bland annat till medvurstar och salami. Vi ska nu stycka fram en benfri sida. I industriell styckning används en så kallad dragare för att lossa revbenen, men nu ska vi sprita sidan. Vi börjar med att putsa bort köttet på insidan. Fortsätter sedan med att frilägga varje ben genom att lägga ett snitt mitt på benet. Vi lossar sedan köttet där brosk och ben möts genom att vrida på kullen mellan dessa. Det är viktigt att inte skära hinnan på sidan om benen, då blir det svårare att dra loss benen. Innan vi tar loss benen knäcker vi sidan över bordskanten för att öppna upp mellan brosk och ben. Därefter plockar vi ut ben för ben. För de större benen kan det underlätta att använda ett brynstål som hävstång. Vi skär sedan bort brosket . Vi putsar bort knappraden på sidan och skär den rak och parallell.
För att skära fram spare ribs lägger vi an kniven under revbenet och planskär så nära vi kan. Vi lossar ända ut till brosket. Spare ribsen, eller tunna revben som de också kallas, är mycket goda att grilla. Sidan putsas sedan på samma sätt som efter spritning. Foten skärs eller sågas av i leden. Bakfoten sorteras med ben utan värde då den kan vara förorenad på grund av att grisen hängt i den under hela transportledet. Bakläggen kan sågas eller skäras bort i leden. Urbeningen startar med att vi gör ett snitt ner mot leden. Vi fortsätter urbeningen med att frilägga köttet på båda sidor om benet. Köttet från bakläggen används ofta till charkråvara. När vi lossat på båda sidor om benet lägger vi an kniven under klacken och skär in genom leden för att sedan kunna dra loss det lilla benet. Skär bort läggkött med svål. Vi börjar med att skära bort ljumskköttet som sorteras till färs eller charkråvara. Vi skär bort svålen och sågar igenom korsbenet för att lättare kunna skära ut benet. Efter sågning skär vi bort benet genom att lägga an kniven plant under korsbenet och följa upp mot svansbenet. Benet används oftast i fläskben. Vi rundskär skinkan. Nu har vi en rundskuren skinka som kan rimmas och säljas som till exempel julskinka med ben. Nästa steg är att ta bort bäckenbenet. Vi börjar lossa på insidan ner och lossar i leden. Vi fortsätter att frilägga benet i bakkant och skär slutligen bort bäckenbenet genom att lägga an kniven under benet och skär ner mot ytterlåret. Bäckenbenet används ofta som fläskben. När vi svålar skinkan börjar vi med att lossa svålen från innanlåret och ner på sidorna. Vi fortsätter på fransysksidan där hinnan är lättast att följa. Vi följer med kniven i hinnan och vi ställer kniven upp mot svålen för att inte skada skinkans muskler. För att få mera kraft kan man med fördel göra ett handtag och dra i svålen.
För att komma åt rörbenet börjar vi lossa innanlåret i andra hinnan. Följer försiktigt hinnan mot fransyskan och ner mot rörbenet. Vi lossar även läggmuskeln vid rörbenet. Lägger ett snitt med kniven på rörbenet längs med fransyskans muskel. Lossar sedan benhinnan i nederkant och senfästna på undersidan av rörbenet. Sen drar vi loss benet i benhinnan. Till sist följer vi med kniven längs med benet. Vi skär bort knappen och putsar sedan butiksskinkan. Vi ser här en sortering av fläskkött som brukar kallas fläsk 2 eller fläsk 23%, som används vid tillverkning av charkuteriprodukter eller till fläsk och blandfärs. Vi ser här fett fläsk med svål som används vid tillverkning av charkuteriprodukter. Vi följer med kniven på var sida om käken för att lossa kindmuskeln.